15, 12. Avrunda 3000. 989. Ah, det blev grönt. Okej. Till tiotal. Vi tittar på tiotal först. Så har vi 3989. Och vår avrundningssiffra är 8. Och bredvid är 9. Så har vi 3990. Vi tusental. Så har vi 3989. Tiotal va? Tusental. Så avrundningssiffra är 3 och bredvid är 9. Så det blir ungefär 4000. Har vi sedan hundratal. Det är 3989. Och avrundningssiffra är 9. Så har vi också ungefär. Det blir 10 där och det blir 4000 också.